Jag tänkte vi skulle ta och titta lite på det här med PDF-dokument och skyddade dokument. Det är ju så att skärmläsare har svårt att komma åt texten om dokumentet på något sätt är skyddat. Oftast är ju det här informationsfoldrar och tidskrifter som kan vara skyddade just för att man vill bland annat skydda sig för kopiering och så vidare. Som många skärmläsare idag och andra hjälpmedelsprogram så har JAWS en funktion för att komma runt detta, och det är att man OCR-bearbetar dokumentet ungefär som vi gjorde i FindReader. För hur jag än klickar i det här dokumentet så kan jag inte få det uppläst. Däremot då om jag trycker insert och mellanslag och därefter trycker ett O och ett W för att bearbeta det här fönstret. OCR startad. Slutförd. Jens markör. Och då är bearbetningen klar och jag kan trycka insert och A. I ordning inte som en nödvändighet. Rätten att läsa strider vi fortfarande innehåll match för. MTM vill påverka. Förändra och bidra till mer öppna tillgängliga medier. Med det utropstecken. Och då hörde ni då att skärmläsaren kommer åt texten som var skyddad tidigare. Men genom att bearbeta den i det inbyggda OCR-programmet så kommer man åt sådana här skyddade PDF-filer. Dialog. Använd. Vi kan ta ett annat exempel här som är ur programbladet för Kulturhuset Kåken här i Göteborg. Samma här, det här är publicerat som ett PDF-dokument och hur jag än använder mig av muspekaren eller läskommandona så får jag inte fram något av detta. Och det är just för att man vill skydda programbladet. Men om jag då likadant här tar insert, mellanslag och sedan ett O och ett W. OCR startad. Slutförd. Jens markör. Och sen så kan jag ta insert och A för att läsa löpande. Skolan med sång och dans och kapella sträck musiken framåt till nästa generation. K13.00-15.13.00-15. Som ni märker här då så är det ett väldigt effektivt och bra verktyg just för att komma åt sådana här dokument och informationsfoldrar och så vidare som är publicerade på webben som man annars inte skulle kunna läsa överhuvudtaget. Och det kan ju vara även webbsidor där man använder sig av vad man kallar textplattor bland annat, som egentligen är en bild med insprängd text i, som egentligen skärmläsaren inte klarar av på grund av att det är en bild. Men genom att OCR-bearbeta den här textplattan så kan man komma åt texten.